Idag tänkte jag visa en variant på den klassiska skyffeln. En skyffel är ett inspel från högeryttern till centern som sedan stöter eller skyfflar in pucken i mål. Skyffeln är en av de kombinationer man lär sig först som bordshockeyspelare och även på hög nivå är det en av de mest effektiva. Mot ett bra försvar så kan det vara lite svårare att göra en skyffel, för som jag visade nu så var backen ganska passiv här nere. Men om backen står istället här uppe och försöker blockera passningen och medan målvakten här försöker täcka skott, så är det lite svårare att få igenom passen. Man kan försöka runda backen, men passningen in till centrum blir då ganska brant och det är antingen svårt att träffa pucken eller så kan motståndaren se vad som händer och gå ner och täcka där också. Det jag tänkte visa idag är vad som i svensk bordshockey kallas för en Edvall-skyffel. Namnet Edvall-skyffel kommer från den forne svenska storspelaren Stefan Edvall som bland annat vunnit VM och var en av de som uppfann den här varianten av skyffeln, kan man väl säga. Det är en variant på skyffeln där man istället för att ha pucken här, som är det vanliga då, ute på klykan mellan benet på gubben och klubban, så lägger man pucken istället på stödjefoten här borta. Det vill säga ungefär mitt på spåret. Och ha det som ett utgångsläget. Och skillnaden är att passningen in till centern när pucken ligger så här blir lite annorlunda. Så om jag var så still och tittar här till exempel och snurrar på spaken, så ser vi att passen blir horisontell eller nästan lite snett bakåt. Det kan då jämföras med om du har pucken liggandes här, som de flesta har, och passar. Så passen går en snett framåt. Och när passen går snett framåt så är det lättare för motståndaren att försvara sig mot den. Det är lättare att stå i vägen eftersom pucken passerar spåret över en lite större yta. Så det är teorin bakom Edvall-skyffel, att det är lite svårare för motståndaren att täcka passen och passen går mer horisontellt, vilket gör att det blir lite lättare att träffa pucken i centern. Så där någonting kan det se ut om man gör en Edvall-skyffel högt uppe på banan. Men det viktigaste med Edvall-skyffel är att den lämpar sig väldigt väl för att runda backen. Så även om du står här och backen står här uppe, så är tanken då att man ska kunna gå fram med högeryttern, sen spela in den och sen stöta. Det kan se ut något sånt här. Även om backen står lite längre ner och tänker försöka läsa passen här uppe och eventuellt gå upp och blocka den, så kan man även här runda backen. Så det är Edvall-skyffeln. Jag tänkte nu visa lite mer detalj, några saker man kan träna på den här, eftersom jag vet att det som nybörjare kan det vara ganska svårt att göra den här omställningen och man vill ha pucken här ute för att kunna eventuellt även skjuta in pucken direkt i mål, vilket sällan är någon större idé. Även om man får en bra träff så brukar skotten kunna vara ganska lättlästa när man lägger upp laddar, och då brukar målvakten täcka stolpen lite bättre. När man ska träna på Edvall-skyffel under backen så kan det vara bra att först sätta fast med häftmassa motståndarens back, alltså den står stilla, och målvakten ska också ha en häftmassa så att inte den flyger omkring. Nästa steg är att bli bekväm med att hantera pucken när den ligger mitt på spåret istället för ute på klykan. Testa att gå fram med centern så här och pucken ligger kvar mitt på spåret och inte far åt sidan. Kan testa det några gånger. Sådär någonting. Som ni ser har jag pucken här faktiskt lite till vänster om spåret till det, men det kan man som pröva sig fram vad som känns rätt. Men den här fria foten på högeryttern ska ligga mot pucken. Så har du bra kontroll. Kan även testa bara spela in pucken så att du är bekväm med vinkeln. Passen går gärna lite snett bakåt.
Man kan börja rörelsen här uppe på den röda linjen ungefär. Det gäller att man får vara lite försiktig så att inte motståndarens vänsterytter här kan, om man står här uppe så kan man lätt bli avslagen i pucken. Men någonstans här, börja här. Testa gå fram med den. Se till att pucken inte sticker iväg. Det är lätt hänt att det blir så här någonting, så får pucken bara iväg. Utan sakta in, sakta med högeryttern så pucken så stannar. Behöver inte gå så jättefort den rörelsen. Det viktiga är att skottet med centern blir hårt. Passen behöver inte vara så hård. Här behöver inte vara så hård. Men det är den stöten sen som ska vara hård. Men börja först med bara högeryttern. Se till att passen blir horisontell eller lite snett bakåt. Testa det några gånger. Ett tips som kan vara att se det som två rörelser. Jag ser ofta spelare som tränar på det här som gör någonting konstigt så att pucken far snett framåt, vilket inte är riktigt det som är meningen. Utan ett tips kan vara att fram med pucken, stanna till några tiondelar, sen spela in den, sen försöka stöta. Det kanske inte funkar för alla, men kör man fast så kan det vara någonting att tänka på. Att se det som två rörelser, framåt och vinkla in den. När det gäller själva centern sen så, jag brukar börja med centern här någonstans. Viktigt är att klubban pekar 45 grader framåt till vänster. Det gör att pucken gärna far in på den bortre sidan av målet där motståndaren inte har målvakten. Står man så här med klubban rakt i sidled så är det svårare att träffa pucken för att ha mindre träffyta. Man kan även pröva att kanske stå spikrakt framåt, men jag tycker att det funkar lite lättare att ha en 45 graders vinkel. Och sen är det bara att stöta egentligen. Man behöver inte försöka göra någon vridrörelse. Det är överkurs, det ger en lite bättre snap, men det är betydligt svårare. Så det skulle jag inte rekommendera att börja med i alla fall. En liten detalj som man kan överväga är att trycka ner spaken i spåret. Då blir klubban lite styvare och den far inte iväg lika lätt, att den böjs över, lite fjädring på alla spelare. Trycker du ner spaken i spåret, vilket jag har pratat om förut i någon annan video, så blir klubban lite styvare, vilket gör att det kan vara lite lättare att träffa målet så att pucken far här och inte ut här borta. Det är väl teorin och centern. Annars är det då mycket explosivitet. Ju snabbare du rör centern framåt i spåret, desto större chans att du träffar pucken helt enkelt. Man kan även göra Edvall-skyffel ovanför backen. Då står man bara kvar här uppe och spelar in och stöter. Jag tycker det är lite svårare faktiskt. Jag brukar sällan använda mig av det. Utan jag brukar mest, om jag står här uppe och motståndaren står långt ner med backen, så är det ett bra tillfälle att bara spela in pucken till centern. Utan Edvall-skyffel är väl framförallt gångbart om motståndaren försöker täcka inspel till centern högt upp. Då kan det vara läge att försöka runda backen. Sen är det bara att träna, nöta. Ta fram många puckar och mata på. Vill man göra det lite lättare för sig så kan man flytta upp backen lite grann. Det behöver inte gå så långt ner. Så här någonting blir det lite lättare.
Att stå och mata edvallskyfflar så här är en av de första saker jag brukar göra när jag kommer till en ny turnering och ska värma upp. Jag tycker att det är ett bra sätt att bli vän med spelet och få in känslan helt enkelt. Dessutom är det en av mina grundkombinationer som jag försöker använda rätt mycket även under match. Så att jag vill gärna ha en bra känsla för dem. När du blivit bra på edvallskyffel så kommer motståndaren antagligen att anpassa försvaret efter det. Till exempel genom att slänga sig med målvakten över till den bortre stolpen så fort inspelet kommer från högerytten. När du märker det att motståndaren vill rädda edvallskyffeln eller att han är väldigt snabb med målvakten så kan man förstås utnyttja det. Försöka hitta en lucka för Maltzer. Eller att man, om motståndaren går ner och täcker med backen, att helt enkelt att spela in pucken till center. Det finns alltid en lucka någonstans. Det gäller bara att försöka läsa försvaret och se vart den luckan finns någonstans. Det är det bordshockey går ut på. Men träna på edvallskyffel, det är en av grundkombinationerna som alla som är seriösa med bordshockey bör lära sig, tycker jag. Lycka till!